Okej, okay, så vi ska titta på egenskaper eller räkneregler för absolut beloppet. Och första är att om jag multiplicerar två tal med varandra och så tar vi beloppet på dem. Så får vi samma sak om vi först tar beloppet av den ena och multiplicerar med beloppet av den andra. Och vi har samma sak om vi dividerar två tal och så tar vi beloppet. Så är det som att beloppet av täljaren dividerat med beloppet av nämnaren. Om vi tar beloppet av z i kvadrat så är det samma sak som z gånger z konjugat. Det här såg vi ju tidigare när vi skrev upp definitionen av den. Och sen om vi tar beloppet av z konjugat så är det samma sak som beloppet av z. Vi noterar att det inte finns någon addition här. För om vi skulle ha addition här och så jämför vi med z plus w så kommer det inte bli likhet här i allmänhet. Det här kan man se på om vi har ett z här och så har vi säg w ligger här borta. Då kommer z plus w. Här är z plus w. Och dess avstånd ligger ju här då. Så den här sträckan där, det är ju beloppet z plus w. Och den här sträckan är ju beloppet av z. Och den här sträckan, den där sträckan, det är ju beloppet av w. Och nu ser jag att om jag tar beloppet av z plus beloppet av w så är det ju en längre sträcka än att gå direkt från origo till den här punkten. Så att gå z plus w beloppet, det är den här sträckan från origo till z plus w. Den är kortare än att gå först till z och sen med w. Så att vi har mindre lika med här. Så det här är triangelolikhet. Så vi får inte någon likhet här jämfört med. Men vi ska kolla bara ett exempel på hur skillnaden mellan båda sidorna här då. Så om vi tar ett exempel här och så har vi 3 plus 4i gånger 2 minus 5i. Och så tänker vi oss att jag ska räkna ut beloppet på det. Så då räknar vi först ut den här produkten. Och då ser vi att det är 6 plus 20 och sen har vi minus 15 i plus 8 i. Och sen så får vi 26 minus 7 i. Och så blir det beloppet av den då. Vad kan det bli då? Det blir 26 i kvadrat plus minus 7 i kvadrat. Så roten ur. Och jag har fått till det blir 725 då. Och den här kan jag skriva som 25 gånger 29. Så att den här skulle kunna skriva som 5 gånger roten ur 29 om vi vill.
Okej, okay. Och det var vänstra ledet då. Högra ledet då. Så att då har vi ju som är sätta gånger W i princip då. I det här fallet då blir det då 3 plus 4 i belopp gånger 2 minus 5 i belopp. Och det blir ju då 9 plus 16 roten ur gånger, och det är ju 4 plus 25. Och då ser ni att det här är ju roten ur 25, så blir 5, och det här är roten ur 29. Och det här visar ju en av anledningen till att man ska använda sig av sådana här räkneregler. Att jag tycker det är ganska tydligt att det blir enklare att räkna ut de här sakerna. Att ta beloppet av var för sig och sen multiplicera ihop. Än att multiplicera ihop de här rektangulära talen först och sen ta beloppet. Så det är ett exempel, och det är liknande för när man har den här kvoten mellan två komplexa tal. Jag kommer ihåg att räkna ut, för kvoten är det ju speciellt om vi tar exempel här med kvoten då, att ha 3 plus 4 i genom 2 minus 5 i här, och så tar vi beloppet på det. Ja, då måste vi göra hela den här uträkningen här med om vi tar beloppet efter vi räknar ut kvoten, så har vi, det var ju en ganska, man måste multiplicera med konjugatet upp och ner och så räkna ihop allting. Men den här räkneringen säger att det är samma sak som att ta beloppet av det som står där uppe och beloppet av det som står här nere. Och här uppe är det ju 9 plus 16 roten ur, och här nere är det ju 4 plus 25, det blir 4 plus 25. Så det här står det 5 genom roten ur 29 då. Så att använda höger led här är mycket lättare än att räkna ut först kvoten och sen ta beloppet. Så det kan man tänka på.